det var. Kom och se mig fram lite grann. Hur kändes det nu? Helt otroligt. Deck the Halls kom ju 1862. Det här är vad vi kallar för en mashup. En mashup från 1862. Det var ju jättebra. Du kändes, du var lite nervös. Wow. Vi var åt en middag igår kväll på makeriet och då sa att det var skönt att tänka på någonting annat. Ja. Kändes det bra nu? Ja, det var det bästa jag gjort. Vad säger du? Hon är inte urmodig och urduktig. Stort grattis, Adriana. Hur ser framtiden ut nu? Vad har du för planer nu? Ja, jag tror att jag ändrar planer efter det här. För det här var det bästa. Vad ändrar du från? Vad var det du hade tänkt dig? Jag insåg väl kanske lite hur viktig musiken är. Just. Nu, vi ska välkomna in nu från P4 Örebro. Vi har Mattias Holm och Madde Kippel här. Kom här, du ska få blommor och diplom. Hallå! Här kommer ni! Ge mig en applåd tycker jag. Mattias, jag har en mikrofon så ta det. Tack så jättemycket. Att se dig här idag, Malin, är ju helt underbart och du är värd alla applåderna du fick. Vi är enormt stolta, vi på P4 Örebro. Bra jobbat och du platsar ju lätt med de andra P4-artisterna här. Tack. Ja, jag pratade med Malin här för, vad kan det vara, 4 veckor sedan. Då stod det här utan scenen och var lite lagom nervös. Du rockar ju så det svängde idag, det kan man ju lätt säga. Du hör hemma här på scenen och med 48% av rösterna som du fick kan inte vi meningen stämma. Så grattis och bra gjort, du rockar Örebro. Tack så mycket. Tack snälla, en stor applåd för Mattias, för Madde och för Malin Stutzer. Jättebra, bra. Lycka till med allt i framtiden.